När både Gör med RV och T-Shine avslöjade att de skulle släppa nya bilschampo på Custom Motor Show i Jönköping var uppdraget givet. Vi kör 60 mil tur och retur till Elmia. Planen var att knipa varsitt exemplar och göra ett jämförande schampotest på pitstop och samtidigt ställa lite frågor till RV och T-Shine. Men först ett tappert försök till påskäggsjakt. Nu ska vi ut på påskäggsjakt. Nej, helt dött. Crap. Det här har man ju inte tid med när man ska jaga påskägg. Kör vi här. Jag har ingen bensin. Jag har ett batteri som gör att jag nog inte kan stänga av bilen utan att få svårt att få igång den. Och så har jag dottern med mig. Försvinner det här ägget nu innan vi kommer fram så blir jag ju ledsen på riktigt. Nej, nu har det ena ägget blivit... Kolla! Oh no! Nu har det övre ägget blivit hittat. Alltså här är sjukt mycket folk ju. Alltså jag börjar känna att det är inte jättestora odds att vi kommer hitta det här för alla andra. Är det det? Ja. No! God damn it! Detsamma! Nej Vilma, det är någon som har hittat ägget. Va? Ja. Såg du någon som har tagit det? Nej, jag gjorde inte det. Men nu får vi bara hoppas att bilen startar och att vi har tillräckligt med bensin så vi kan komma hem. Håll tummarna. Nej. Oh. Ja, jag vet. Jag har... Please refuel. Okej. Okay. Oh. Fast i en jävla rondell. Tacka gudarna. Ja, det sker sig med T-Shines äggjakt så att vi får dra till Elmia helt enkelt. Det är dags att fylla på med lite energi och som tur har jag en kylbag full med Latitude 65. Hjortron rabarber får det bli. Vi ses på mässan. Tack till Latitude 65 som har skickat lite dricka till pitstop. Jävligt gott. Ja, vi lyckades ta oss till Elmia i alla fall och väldigt roligt var att jag var ute och jagade påskägg, T-Shines påskägg. Och gänget där nere som också var ute i Malmö. Det sjuka, det skulle ju kunna vara att någon har tagit och gått iväg och inte fattat att det är en som är i tävling. Liksom. Jaha Vilma, vi är inte de enda som är här och letar. Så vi träffade lite bekanta direkt här, det första som sker. Sådär, vi har kommit in på Elmia och nu har vi kommit till bilvårdsdelen här. Vi har Autodude, vi har Meguiars, vi har Sonax, där har vi Gör det med RV. Vi gör så här, vi springer bort och ser om vi kan hitta Robin och Gör det med RV och ser om vi kan få tag i de här limiterade produkterna. Jag vill ju testa dem på riktigt i en video. Ja, det verkar vara ett bra tryck hos RV så vi får se om det är några kvar av de här schamporna. Ser vi hur det ser ut. Nej, det är utplockat. God damn it. Vi kanske kommer för sent. Får se om vi kan snacka med Robin. Där har vi någon som smyger runt. Tjena Robin. Hallå, är det bra? Det är bra. Anton från pitstop. Det gör det. Ja, så, jag hittar Robin. Tja, hej. Hur är läget? Ja, det är bra. Du ser ändå pigg och glad ut. Det är lugnt just nu som jag säger. Jag har aldrig varit på Elmia. Jag var här igår och blev helt överraskad. Är det så? Helt galet. Då var det fredagen. Alla har varnat oss för lördagen. Så jag står bara och väntar. För att även om det är mycket nu, det är inte bara våra monter, alltså gångarna var helt full igår. Ja, ni ser här, det är ändå mycket folk i rörelse. Alltså, jag har ju kört hit idag för jag tänkte att jag skulle få tag på dina limiterade, vad heter det, hallonlakris, jag älskar ju de jävla godisarna. Ja. Så det var multirengöring och sen hallonschampo. Ja, ni får ju vara noga där. Det står ju multirengöring på dem så ska ju inte dricka. Nej, exakt. Bra poäng. Ja. Men finns det några kvar? De är helt slut. Det tog 5 minuter, eller 5 sekunder idag.
5 sekunder? Ja, vi har det filmat. Jag har en kille som filmar vlogg här till min YouTube, så att det är 5 sekunder tror jag. Men så att det är okej, äggen sket sig igår och idag sket sig dina produkter. det är så. Men det är ju bara dofter så att säga. Ja, det är bara dofter. Vill du testa shampoo så kan man testa det som heter körsbär eller blåbär. Det är ingen skillnad på funktionen. Så vi får göra det, för det var ju målsättningen. Få med de här hem och testa dem objektivt i vanlig ordning. Så att vi får se, vi får testa med någon annan doft helt enkelt. Ja, det får vi göra. Men du, nu när jag ändå har det här, får jag ställa några frågor tror du? Ja, gör det. Alltså jag är nyfiken, du har hållit på med det här ändå ett bra tag nu. Av dina produkter, vilken är din favoritprodukt om du var tvungen att välja en av RVs... Med flygrörsborttagaren. Det är det väldigt alltså. bra. Ja. Kalla fettningen är också väldigt stark. Man behöver inte använda lika mycket av de här grejerna. De är liksom, flygrörsborttagaren är spädda ut 50% så är det ändå liksom... Om du hade tvingats välja en som du skulle ha, en flaska du ska ha i bilen liksom, och du får inte ha någon annan. Multrengöringen utspädd. Ja, det är det alltså? Ja. Den ska inte vara liksom... Vi säljer dem koncentrerade, det är superkoncentrat. Så att det är liksom, spädd ut den 1 på 10. Då blir det en trevlig produkt. Det funkar lika bra. Vad kör du den med, eller vad kör du den på? Bara interiör? Hela eller? invändigt liksom. Men sen, jag har ju rätt liksom ren bil, så jag tvättar ju inte så jäkla mycket mina grejer. Precis. Jag underhåller jag. Våra grejer lämpar sig jävligt bra liksom till de som har sjukt grisiga bilar. När de är ren så kan man ju liksom tvätta dem med shampoo jävligt länge. Precis. Så att, sen på vinter får man köra kalla fetter mot saltet. Ja, men eller hur? Ja, men det är ju det. Alltså, man får ju anpassa lite efter säsongen där liksom. Precis. Men vad heter det produktmässigt? Är det någon produkt som du känner att men det här vill jag göra, det här kommer jag göra? Som du inte har idag liksom Nej, de är väldigt bra. Det enda steg är väl att vi kommer väl också på sikt liksom försöka göra de som går mer miljövänliga. Liksom. Det miljövänliga man kan gå. Sen kommer man ju aldrig få tvätta bilarna ändå utomhus, utan det är ju tvätthall som gäller. Men det är klart att vi försöker också att komma framåt. Det var en jävla resa. Det är faktiskt en jävligt bra poäng just det här med, hur ser du, finns det risk för att det här med bilvårdsprodukter liksom tappar, inte dör ut, men i alla fall tappar just för att det blir hårdare regler och lagar? Det vet man ju inte. Nej. Men så länge det måste ju finnas tvätthallar liksom. Det är ju liksom, jag har aldrig varit den som har förespråkat kanske att jag har ju gjort någon video och stått ute och hållit på, men det gör jag aldrig längre. Jag står ju liksom i tvätthall själv. Det är där man ska hålla till. Vilken produkt är det som säljer bäst? Flygrörsborttagaren. Det är det? Ja, på kalla fetter. Det kanske förklarar varför det är typ 70 000 som har tittat på min jämförelse. Ja, men det är också så att det är någonting som alla behöver. Det är ju det. Och så är inte de liksom, ta som multrengöringarna, de späder ut ännu mer liksom. Ja, exakt. Flygrörsborttagarna tar ändå slut förhållandevis snabbt om du tvättar ofta liksom. Exakt. Men okej, vi bommade de nya dofterna, men jag måste ju köpa med mig i alla fall schampot, för det har jag inte. Jag har någon multirengöring hemma, så jag får ju ta någon annan doft helt enkelt. Vad har vi för några här borta? Alla är samma, men alla har härliga dofter. Körsbär, blåbär, bubbelgum. Alltså, jag är ju lite svag för bubbelgum ändå. Alltså, vilken doft... Fast körsbär är det första liksom. Det här är ju... Okej, har vi live doftprov här. Det är också väldigt koncentrerat, så vi behöver inte använda mycket liksom. Nej. Ja, men fast vi kör på en sån. Ja, du får en sån. Är det sant? Men då tar vi, den här ska jag testa. Så här, det här får ni ju hänga kvar. Ja, var ärlig i recensionen. Ja, exakt. Inte för att du fick den. Nej, exakt. Vi kör inte sponsrade tester på Pitstop, det vet ni om. Men vi får testprodukter att testa helt objektivt. Så att, och det gäller alla. Så den här tar vi hem och testar. Skitbra. Så får jag helt enkelt vara lite ledsen i ögonen att jag inte hittar dofterna. Men det blir bra. Det är effekten som är det viktiga, det vet ni om. Precis. Och grattis till er som fick tag på de där begränsade utgåvorna. Men grymt, Robin. Tack Anton. Stort tack. Detsamma, lycka till. Tack. Tja. Hej då. Ja, det sket sig idag också. T-Shine igår med kaos med påskäggsjakt och idag ett försök att köpa RVs nya limiterade dofter och de var slutsålda sedan länge. Men vi har ett shampoo med oss hem som vi ska testa, så häng med på kanalen så kommer ni se det framöver. Oflyten med T-Shine fortsatte på mässan och utan att hitta grabbarna på plats var hoppet nästan ute. När jag till sist stötte på Autodude-gänget. Ja, det här blir den här resan till att få tag i schampona från RV och T-Shine har varit lite motig. Vi lyckades fixa i alla fall ett schampo från RV och
Jag har som tur var träffat Jesper på Autodude också. Yes, precis. Och du kommer att hjälpa mig. Jag kommer hjälpa dig så att du får tag i det som du söker. Vi har ju haft... du är ju på jakt efter schampon har jag hört. Exakt. Jag vet ju att Tearshine har ju släppt nya Purify S. Exakt. Och det är ju planen att jag ska testa på pitstop. Klassiskt som vanligt, oberoende tester. Och det vill jag jämföra mot lite andra produkter. Och då var tanken åka hit och fixa ett schampo på plats på Elmia. Precis. Har ni några kvar? Det har vi faktiskt. Ja. Vi har ju... Tearshine då har ju släppt sina 2 nya Purify S som det faktiskt är. Ja, det är det ju. Och det har de släppt här exklusivt på Elmia i våran monter, i Autodudes monter. Och vi har ju faktiskt fått en hel del produkter från Jesper Autodude som vi använt. Ni som har sett fälgrengöringstesterna. Det är mycket produkter från Autodude där. Precis. Så att mycket tacksamt att komma hit och få lite assistans. Och jag bommar ju den nya doften på RV, så det hade ju varit jävligt nice att kunna testa den nya Purify S. Det är hallon, va? Det är hallon, Jajamän. ja. Och sen har du den nya original där då, som har Precis. apelsindoft då. Ja, vi Så kan får köra live. Jag gjorde ju faktiskt även hos RV. Jag körde lite live. Ja. Det här är ju helt annat än att lukta på kalla och fettning och sånt. Där man bara, Ja, precis. Vi kan lukta på en kallavfettning sen också faktiskt. Vi har ju en biologisk nedbrytbar här bland oss bland annat som luktar körsbär. Ja, det är ändå lite hallon här alltså. Det är hallon i den. Jag gillar det. Jag ska se, vi kan ju dofta på en sån bara fast. Ja. Det är kanske inte det man tänker att Det är, man inte så gör. ofta, det är inte så ofta man kan säga en sån här grej, att vill du lukta på en kallavfettning? Nej. För att det brukar ju, jag vet många som känner igen liksom kallavfettning, det kan liksom lukta rätt så fränt och sticka lite i näsan faktiskt. Ni som inte har sett det, ni borde se jämförelsen mellan RVs och Biltemas kallavfettning. Jag konstaterar det att det luktar ju gott om det här blåbärsdoften, men det är ju jättestarkt, Ja, så att det går liksom inte att ha. Men här är då en biologiskt nedbrytbar kallavfettning. Alltså den är inte baserad på petroleum som en liksom klassisk kallavfettning, utan här är... Vad är det här för doft nu då? Det är körsbär. Den här är baserad på etylacetat, så det är liksom lite åt någon olivolje liksom extrakt i den. Det här påminner mig om sådana här gamla limstift från... Ja, men vad tycker du att den luktar? Visst luktar den lite sött liksom. Det är ju inte det här skarpa Nej, men alls på samma sätt. det här var faktiskt inte alls... Alltså den är faktiskt väldigt effektiv också. Så man blir faktiskt väldigt... Det här måste vi verkligen testa. Här får vi kanske testa en sån. Det här är ju... Det är en av grejerna som jag tycker var jobbigast. Min dotter, när hon sitter i bilen, hon klagar alltid på det. Pappa, det luktar! Och då är det kallavfettningsflaskorna som ligger där. Ja, nej, men vi ska väl lösa ett sånt här till er då. Ja, men grymt. Absolut. Det hade varit fantastiskt. Absolut. Så vi har lite progress. Ni som alltså vill se tester på de här schamporna, håll koll på Pitstop-kanalen. Så dyker det upp där förr eller senare i vår. Så att vi packar ihop det här och sen ses vi i nästa video. Ha det bäst! Tja!